Så det är mera bra än dåligt ändå. Men hur bra är det? Hur många extra finns det alls? 9 gånger 24. Det är ju vet du 240 minus 24. Ja. Det är till liksom... Ja, kul. 12 minus 24, det blir liksom 100, vet du 16 eller något det. 106 eller något 106. 224 minus 24. Nej, 106. Vet du 196. Ja. 196. Ja. Men liksom utan att 106. Om vi är på 106 och 51. Jackson. Så 51 Jackson det är absolut ingenting här va? Det är precis det är 40. Och därför ska vi se på Full Metal Alchemist. Därför jag ser på. Just därför. För att det är liksom, det är så bra.